utan stjärnorna. Vad skulle det bli av oss då? Utan något som lyser i skyn, vad skulle jag då vila på? Utan stjärnorna, säg vad vi skulle klara då? Utan något som lyser upp på väg, vem skulle vi då lita på? För vi får inte glömma att alla stjärnorna är liv, liv som vi, fast de lever i en annan värld, en värld av känslor där alla själar har en plats i himmelen, i livets drömpalats utan stjärnorna.